säger tack så mycket till en av Leksands spelmän och två Leksands spelkvinnor för den här inledningen till vår konsert. Och det var ju Leksands brudmarsch som ni hörde och spelade. En varm applåd. I Bergslagsmän på Vreten som strävar och arbetar går med dit upp till Siljan i Dalemarschens takt. Går med oss åden landen där kyrkorna på stranden står glimmande som liljan ut i sin takt och prakt. Med dessa kända ord ur Dalemarschen av Erik Axel Karlfeldt får jag hälsa hjärtligt och varmt välkomna till Leksands kyrka idag, som inbjuder oss att i detta kyrkorum högtidlig våra minnen av en av våra stora diktare och författare. Och de som ska hjälpa oss med det är inte mindre än följande. Det är Lars Hjertner. Han satt där, det var borta. Eller ska vi säga Mats Ersson, eller hur? Får vi göra. Han var där här nyss. Och sen vår egen Anki Hjulen. Vår egen Anki Hjulen som kommer att börja den här konserten skridande in om en liten stund. Och sen har vi Håkan Sund från Stockholm. Någonstans. Dessvärre är det så att ni har kommit så många hit idag så programbladet tog slut. Så är det möjligen så att ni kan dela med er lite grann, titta lite runt om det är någon som vill ha programmet, så får ni jättegärna göra det. Och det här programmet är cirka 35-40 minuter långt. Och vi väntar med att uttrycka vår tacksamhet med våra händer tills programmet är slut. Då säger jag varsågod till Anki Jones som inleder. Thank you.
inga helgsmål och fri. Knappt gnäggar hagens fåle, knappt bräker follans kid. Knappt piper det i svalbo och lundar. Nu går dalarnas ynglingar och flickor par och var. Du är utvald framför andra. Du är önskad av en var. Vad går du då ensam och begrundar? Det är som jungfrun. Kommen från sitt första nattvardsbord. Som i den tysta pingstnatt vill vaka med all sitt hjärtas vävan och tänka på det ord hon förnummit och det under hon fått smaka. Och det lägger hand på Jona.
Men han ber, käre, spola! Ty i se, jag är en andans man och vördnadsvärd profet. Men de svarar, har du trona kan du trampa vatten, Jona. Fast du flyter nog på hullet, o profet, så prostafet. Och se, här står Jona ut i vädret upp och ner med sin sköttrock över nacken så som han livstyckt ryggen ser. Och i hjulet, rakt inunder, syns ett gapande vidunder. Och ur breda käftar lysa hemskt de vita tandklaver. Väl var lantmän sällan heta, att det ingen fara veta av det odjur som går rytande i havets vilda svaj. Må det väl den dom besinna, som så många skeppsmän finna, vilka vardags bultna upp utav ett valfisk eller haj. Och se, här står Jona ut i valfiskens buk. Man kan se han längtar läda, ty han synes ganska sjuk. Där är unget, kallt och naket. Där är trångt och lågt i taket. Ty vi ser ju att profeten måste hålla sig på huk. Men vi veta utav skriften hur Jona slapp ur griften sedan han drivit långt och länge ut i havets vilda svaj. Och här visas hur surtuten, när som valen stängde truten, var beskuren och förvandlad till en något spräckt kavaj. Och se, här går Jona för en grönskande strand. Hur han ler mot en skylt som sticker ut på vänster hand. Och se, här står han vid fisken. Och begär en sup på fisken. Och jag önskar samma goda varbyggning i vårt land. Smile.
dottern, den drömmande systern, så berättar Karlfeldt om fyra pärlor, fyra flickor med fyra olika temperament. Enligt läran så ansågs varje temperament ha sin grund i dominansen av en viss kroppsvätska. Vi har jungfru melankoliska, den tungsinta, som ensam gled bort ur dansens flock. Och så den unga sanguina, den entusiastiska. Upp sprang den stolta kleriga, den hetsiga. Och till sist, tröv och tung öl, fru flegmatiska, en slö och långsam karaktär. Och Ture Gudmundsson har fångat det här med underbart vacker musik.
väldigt dike, så långbent ondska förbrett det fann. Där vill jag duka borden till fest och bjuda var hungrig från vägen till gäst och alla raska och präktiga karlar. Där skulle det sägas högt och fritt att svart är svart och vitt är vitt och livet berömt. Så länge det varar. Jag ville vara en orädd man. Giv mig, oöde, en kamp och en sadel. Ett drabbande svärd och ett sak utan fader att falla för. Om ej segra jag kan. Då får jag ej nämnas på ärans dag. Då skarorna kommer från riktat slag. Bland dem som stormat och stupat i täten. Lik gott om i virrande hopen jag stred. Fram kan man väl gå fast i sista led. Och man sover väl gott fast man sover för jämt. Så att jag en drömmare. Icke en man. Jag fäktar och rastar med ordens lansar. Och bär jag i diktens turnering ett pansar, går jag eljest i vardagskavaj som en annan. Jag ville sjunga i bergens ljus. Men dröjer i skuggan kring hembygds ljus. Där minnena spelar som det var. Men nej, den ska höra ännu min röst. Finns luft i lunga och klang i bröst. Kan sången nå upp fast den ljuder i dalen. Thank you.
det är mitt öde. Svartmältat korn, dess kärna, skummet som månglitter mjöl. Tankar och nöjen svävar kring pannans rum, svävar som läderlappar, svävar som guldlöv i rum. Sublyna canto, mörke min sång, suckar som våg i vassen, rullar som bränningens stång, reser sig trotsig, sjunker tillbaka tung. Sin tid och flödar gammal och kvalfullt guld. Sublyna vivo, mörkt är mitt liv. Ringa och vanligt i öden sorger och tidsfrid. Gärna jag delar tingens förgängliga lott. Lycklig att lida och njuta jordlivets fulla mått. Sublyna morior, mörk är min grav. Giv mig åt namnlös torva eller åt vind och hav. Vilan i mullen eller ett skärat stoff. Fladdrande som min längtan fladdrat mot månen klara lång. Inte där som väntan stiger, vårflodsveckor, knoppningstider. Ingen maj, en dag är sprider som den klarande april. Kom på stigens sista halka, skogen ger sin dävna salka och sitt djupa sus. Sommars väl lust vill jag vänka för det första strån som länkar i en dunkel fursänka och den första trastens drick. Inte där som längtans tider, väntans år, trolovningstider. Ingen vår ett skimmer sprider som en hemlig hjärtans kärn. Sällan mötas, skiljas snarligt, drömma om allt ljuvt och farligt livet i sitt sköte där. Gyllne frukt må andra smaka, jag vill dröja och försaka. I min lustgård vill jag vaka, medan träden är.